God morgon från sista morgonen på Dalarö. Jag håller just nu på att packa ihop det sista. Och om 45 minuter kommer Pendy och ska hjälpa oss att flytta till nya lägenheten. Jag ska också börja med att säga att den här filmen är ett samarbete med nya försäkringsappen Hedvig. Men jag återkommer till det lite senare. Nu ska jag visa hur mycket saker vi har. Här är Oglas skjortor och resväskor och duntäcken man tog ut efter några dagar, för det var väldigt där. Här håller jag just nu på att våndas med vad jag ska ha på mig. För grejen är så här. Vad har man på sig när man flyttar? Jo, alltså sköna kläder, för man ska hålla på och fixa och bli svettig och det ska bli 27 grader i stan. Men samtidigt tänkte jag så här, men gud, jag ska ju spela in en vlogg så jag vill vara lite tjusig. Då vill jag ju ha en klänning på mig. Men kanske liksom en bekväm klänning, tänkte jag. Men sen så kände jag så här, nej, vet ni vad? Ni får faktiskt ta mig i real life. Så nu byter jag. Jag upptäckte precis, varför äger jag bara massa muskorta shorts? Alltså så här kan man ju inte springa runt framför. Massa byggarbete. Här såg jag ännu värre ut. Nu fick bli ett klänning ändå. Det här trivs jag mest i. Den är lång och jag kan fixa i den. Den är mjuk. Det här blir bra. I'm looking outside my window. I try to see where my luck goes. Då kör vi, för förhoppningsvis den sista flytten av dem alla. Här är Pendy som är här. Tjena. Och Pendybilen. Kolla, tjusiga Pendybilen. Då åker vi vidare. Först ska vi hämta upp mamma som ska vara en ängel som i alla mina flyttar i livet. Och hjälpa mig och, eller oss att packa upp. Och sen så åker vi till nya lägenheten. Här har vi en killes företag. Här är andra packbilen. Ja, det blir bra. Okay. Jag är framme hos mamma. Jag tror jag väntar på henne. Och det här är, mamma har en sjukdom. Jag tror alla mammor har någon form av sjukdom. Alltså inte sjukdom, men någon grej liksom. Min mamma är besatt av att ha väldigt mycket toalettpapper och hushållspapper hemma. Alltså jag också för mig lite att det är en så här babbig grej. Alltså lite såhär, ett utlänningar gör lite så. Man hamstrar liksom. För att det kommer egentligen från Sovjetunionen. För att då var det en diff på massa saker. Så det var massa saker som inte fanns. Och så när det fanns, då köpte man väldigt mycket. Alltså typ som såhär, nej men det såldes inte trosor, det såldes inte jeans. Men när det väl såldes trosor, då stod alla, alltså min mamma berättade att hon stod i kö för att köpa trosor. Alla hade likadana i hela Sovjetunionen. Då stod hon i kö i typ 8 timmar för att köpa ett par vanliga bomullsvita trosor. Alltså då köpte hon såhär 10 par liksom. Så visste man inte när det kom nästa gång. Men min mamma har liksom alltid väldigt mycket hushållspapper och väldigt mycket toalettpapper hemma. Och hon vill alltid ta med det hem till mig. Alltså det är liksom så här. Jag bara, men mamma, jag kör mat hem nu. Eller liksom mat.se. Alltså jag bara, jag kör hem mat. Eller liksom, jag kör hem det. Hon bara, men jag har köpt så mycket, ska jag inte ta med lite nu? Jag bara, men alltså mamma, om du ändå har burit hem det, behåll det till dig. Hon bara, ja, men det kommer ta mig ett halvår innan jag är klar med det där, så här mycket papper. Jag bara, men varför ska du ta, varför tog, köpte du så mycket? Hon bara, men det var så billigt. Alltså jag bara, alltså hur billigt var det? Toalettpapper är inte så dyrt. Alltså det är liksom inte att hon tjänade det tusentals kronor. Alltså hon kanske, alltså du vet, jag kan inte hantera det där. Jag bara, mamma, jag behöver inte toalettpapper. Hon bara, men hushållspapper då? Du använder mycket hushållspapper där, så här. Jag bara, okej, men det känns bättre för dig så ta med lite hushållspapper, mamma. Alltså, det är inte det helt absurt. Nu ska jag få se. Hej mamma. Koko. Har du med dig hushållspapper? Ja. Oj, vad bra. Mera. Jag har port. Här är en låda med julsaker. Det är massa som inte är klart. Jag är lite såhär, jag är inte på mitt bästa av de bästa humören. Jag ser varmt det också. Extra varmt. Nu ska vi få se i alla fall. Det är gäst-WC, som det ser inte riktigt klart, för att här ska det stå en torktumlare, men vi fick fel grej som ligger emellan. Nu ska jag också berätta för er om samarbetet. Det är en ny försäkring som heter Hedvig och man styr allting genom en liten app. Så ladda ner den för att kika, men bland annat så kan man liksom chatta för att berätta vad som har hänt. Och Drulle ingår och man får svar på inom bara några minuter på din försäkringsfråga. Så det är inte så att du måste stå i kö och sen så vänta i kanske ett par veckor för att få veta om det är
så att de godkänner det eller inte, utan du skickar liksom en bild och info och på det som händer. Till exempel jag tappade min dator i marken kanske, och så får du svar i några minuter. Det är smidigt. Det är vår nya hemförsäkring i alla fall. Ja, här är som ni ser flyttlådor. Här kommer köket. Vår fina köksfönster. Sovrum. Är du glad för mig eller är du arg på mig? Jag är superglad för dig. Det har varit en glad ryska idag. Jag kämpar, på, jag kämpar på ryska. Ja, det är min mamma att samtala om det. Det är ditt humör. Om mitt humör, vad har ni sagt då? Hon hade en secret code. Vad är det? Vad är secret code? Hon säger till mig när du är arg. Så vad, är det? Vad är det då? Men det kan inte säga kameran. Inte arg, jag är nervös och stressad för flytten. Men nu är vi igång här. Går det bra, mamma? Det går jättebra. Vad bra. Nu har vi fått in säng i vårt sovrum. Så då passar den gravida på att vila sig lite. Det är väldigt mycket som är väldigt provisoriskt. Alltså som ni förstår, de här ska ju vara i vardagsrummet sen. Inte som nattdukslampor. De är ganska stora för det. Eftersom att vi har bytt till Hedvig som är en digital hemförsäkring direkt i mobilen, så tänkte jag berätta lite om den för er. Tänk att man spelar in ett röstmeddelande i deras app och så får man svar inom bara några minuter. Det försäkringen täcker allt som en vanlig försäkring täcker. Det vill säga mig, mina saker, drulle om man tappar datan i marken, om man är en sån. Sen har de även en live-chat. Så att om man har frågor, till exempel vad händer om jag tappar min mobil i marken, så finns det en chatt i appen. Om ni redan har en hemförsäkring, vilket jag hoppas att ni har, för att det är typ det viktigaste man måste ha i livet. Alltså har man ett hem så har man en hemförsäkring. Så kan man byta till Hedvig, och Hedvig hjälper er med bytet. Så här. Och supersmidigt. Ladda ner appen på Google Play eller i App Store. Och jag kommer länka den här nere. Nu ska vi fortsätta titta. Här kommer det då bli babys rum. Men ja, det är kaos just nu. Här kommer det bli badrum. Men vi väntar på badkar och handfat och spegel. Men det kommer bli bra. Kör sippa. Här kommer ett till favoritrum. Skafferiet. Och här är då köket. Och sen... skafferiet. Tänk vad härligt att ha så här mycket utrymme. Nu har vår soffa precis kommit. Den är inte liten. Okej, men den, ni får se soffan när den liksom i sitt rätta jag. Just nu känns det skulle vara lite fel om jag kunde börja filma när de står där och kämpar på. Det är för varmt idag. Nu har alla andra gått hem. Det är bara vi kvar, vi som bor här. Vi ska gå och äta, men Douglas ville verkligen testa soffan först. Blir det bra, älskling? Be jealous, be very jealous. Okej, ni ska få se när soffan är uppe. Oh, det här rummet är helt klart. Nej, det är det inte. Kom på, här ska det ju säng och grejer också. Och lamporna ska ju upp här. Och täckskiva på den här sidan så man inte ser den där. Jag är... alltså, oj vad kladdig den här spegeln var. Jag är så trött. Vi har jobbat jättehårt det här året. Jag trodde det var för den skulle vara hörnbitar. Men så är det en tillräckligt stor soffa för dig. Alltså, vad shit, vad nice. Men det var inte en liten soffa. Jag kan lägga mig här bredvid. Åh, ja. Hej älskling. Du fattar att det här är min plats, va? Va? Nej, det är min plats. Du vet att det inte är. Nej, men man släppte att det är din plats. Det är en stor soffa. Hallå! Det är lite olika saker jag är nöjd med. Eller väldigt mest nöjd med. Jag har sagt att jag är nöjd med allt, men jag är väldigt nöjd. Men alltså, med det här fönstret. Kolla ljuset! Jag är också väldigt nöjd med vår nya hemförsäkring, Hedvig. Tänk att den är digital och baserad på en app och att man kan chatta med någon. Det känns liksom så himla nutid och det känns så himla forever dåtid att behöva liksom sitta i en telefonkö i 10 timmar. Eller så här, skicka in ett brev och... alltså ni fattar. Så jag tycker att ni verkligen ska ta ett ordentligt kik på nya försäkringsbolaget Hedvig. Jag har som sagt länkat till dem här nere. Med det säger vi nog tack och hej från nya lägenheten. Och ni kommer såklart få en hel till film så fort allt är liksom helt klart. Hoppas ni har en urhärlig dag och gillar ni den här filmen så dela gärna med er den. Och glöm inte att följa mig på Instagram.